Här på Grästorps kommuns kostenhet så planerar, tillagar och serverar vi alla måltider till kommunens förskolor, skolor och äldreboenden och hemtjänsten också. Styrkan med att jobba i just Grästorps kommun är ju att här satsar man på måltiderna från politiskt håll. Vi lägger resurser på riktigt, riktigt bra måltider och råvaror. Och så är vi en liten organisation. Och det innebär ju också att vi har ett väldigt nära samarbete med våra kundorganisationer i förskola, skola och äldreomsorg. Som gör att vi samverkar tillsammans så att vi når ända ut till gästerna. Det är verkligen extra roligt att jobba. Framtiden i Sverige och hela världen innebär ju att befolkningen blir äldre och äldre. Så det är en dimension är att vi blir fler äldre som kommer att behöva vår service. En annan riktigt stor framtidsfråga, det handlar ju om hållbarhetsperspektivet, klimatanpassning och andra typer av miljöanpassningar där maten är en jättestor del. Så det jobbar vi ju aktivt med hela tiden. Jag jobbar som kock i kostenheten här, men det finns även måltidspersonal som tar emot maten som vi kockar lagar. Till exempel, vi lagar mat nu här på Centralskolan. Så skickar vi det till Lunnevi. Och så tar de emot maten och serverar till barnen. Vi har ju kock då, som jag är, men så finns det även måltidspersonal. Och jag som jobbar som kock brukar laga maten. Antingen här på skolan. Eller så finns det folk som jobbar i förskolan eller på John Jespers restaurang till de äldre. Om man ska jobba som kock så behöver man en kockutbildning. Man behöver även ett intresse för mat. Och genom yrket så får vi även gå sådana här hygienutbildningar. Och lära oss hur man tar hand om mat och så den blir säker. Men man kan även gå en hotell- och restaurangutbildning. Jag tycker det är en jättebra arbetsplats. Ja, Grästorps kommun är verkligen jättebra och trivsam och trevliga människor som jobbar här. Och vi får ofta hitta på grejer som julfester och sånt. Det är säkert med, eftersom det är kommunalt då, så har man ett visst avtal där så man ska känna sig trygg på arbetsplatsen. Nej, men det krävs ju ett intresse framförallt. Med matlagning och man är väldigt kreativ här. Man lär sig väldigt mycket under tiden också. Det finns ju väldigt mycket smaker och så.